Den här hissen känner vi igen. Moderniserade auktioner. Den där knappen är vandaliserad på ett eller annat sätt. Jag tror de har kladdat någonting på den. Stod inte när den är byggd. En sån här äldre Rosengrens dörr här. Så tyder det på att en gammal 50-talare, eventuellt 60-talare. Sen ser jag att det står någonting. Läpp. Kanske baksidan av dörren. Nej, men den gammal 60-talare antar jag moderniserad 2000, nej alltså 1990 någonting sånt där. Till. Öppna dörren och stäng den. En sista tur upp till tvåan. Ett bra minne när gissan. Inga fotoceller. Nipp. Rosengrens dörr här. Rosengrens här, jag tror. Här är en annan dörrtyp. Mysko. Nej, den kan vara Rosengrens. Tänkte jag att det inte är något annat här. Vad har de utbytt till nyare? Under 90-talet. Så då har vi filmat den här fina hissen. That's it. Kan gå upp på gågatan om det inte är folk här. That's it.